När det kommer till optioner då finns det en del kunskap som är bra att ha med sig. Bara så att man gör rätt ifrån start. Vad betyder lösenkurs? När förfaller optioner? och Hur många underliggande aktier motsvarar en option? Ja, Allt det, där, det kommer du få lära dig i det här klippet. Och jag gör sen så att jag lämnar över ordet till mig och Thomas. Hos Nasdaq. Men du Thomas, Det finns ju ändå lite formalia-grejer som mm. kan vara sköna att bara reda ut. Eh, lösenpris, vad är det? för någonting? Just det. Det är alltså lösenpriset på optionen. Om man till exempel har en option med lösenpris 100 kronor och det är en köpoption. Om du har köpt den, Då har du alltså rätten att köpa för 100 kronor, alltså mm. lösenpriset. Sen finns det massa olika lösenpriser så att du ska kunna ha en möjlighet att välja vad som passar dig bäst. Det är kanske 100, 102,5, 105 och så vidare. Så det är olika intervaller. Och så, där. så även om aktien nu står på 100 kronor i marknaden här och nu du kan alltså hitta en option som har förmodligen lösenpris på 100, mm. 105 ja. 95, exakt. 90, 85... Ja. Både en bra bit upp och ner. Oh, precis. Men det är ju lösenkurs. Sen när ja. man ser en option, så mm. märker man ju att det är ganska mycket bokstäver och siffror. Ja, exakt. Vad är liksom, det här är beteckningen. Vad, vad kan man läsa ur av den? Just Det Nej, men Det bör man känna till, ja. Exakt. Och, ehm... Det finns alltså Köpoptionerna har en beteckning som heter A till L. Alltså ja. alfabetisk ordning. Där A är A i januari. Och Säljoptionerna har M till X. där M i januari och X i december. Så, att, så Då kan man tänka sig så här... Det heter en option Erik B. Alltså Eriksson b aktien Och Sen heter, kommer en etta sen, Då är det 2021. Mm. Alltså Ettan indikerar att det är 2021. Som lösen förfaller. Fall, för ja, det är året. då. då. Ja. Och Sen så kommer bokstaven. Vi säger att det är en majoption. Mm. Då blir det alltså A, B, C, D, E. Och sen kommer då lösenpriset, 100. Just det. Så där egentligen finns ju informationen kring ja. på vilken nivå kommer den här lösas. När kommer den att förfalla? Exakt. Sen brukar man ju ha en sån här klassisk optionsbeteckning framför sig. för att man inte ska behöva komma ihåg bokstäverna av månaderna. Det är bra med en lathund. Det är bra med en lathund. Ja. Och vi har en massa sådana samlat. Just det. Och ett tillägg där det är att det är alltså tredje fredagen i månaden som Just lösen det. sker. Men nu pratar vi om de vanliga som vi brukar kalla dem. men Sen finns det ju även veckooptioner, mm. och de har ju mycket kortare löptid. Och det passar den som kanske är lite mer, alltså handlar i korta perspektivet. Kan den kanske mer spekulativ. Eller så. För Då köper man ju en ganska billig option som inte lever så länge. så att säga. Och, eh, så kan man då... och de förfaller ju då varje fredag. Så att ja, säga. precis. Men de vanliga optionerna var tredje fredag... Mm. Ungefär hur lång löptid har en option? Ja, då, från veckooptioner, som jag var inne på här. Ja. Sen kan de löpa upp till tre år. och Vissa okay. löper ännu längre. Ja. Men normalt sett så, så brukar vi handla optionen som kanske då innevarande månad eller den efter eller de närmsta i alla fall. Så att det finns alltid optioner några månader framåt och sen finns det då 6-9 månader, 12-24 och, och så då. Så det finns ganska olika intervaller för olika eh, optioner. Men När man själv sitter där och funderar på vilken man ska köpa ja, då börjar man ju ofta med att ställa in. När vill jag liksom handla ja. i förfall? Det. Är det närmaste månaden? För jag vet att det är där det ofta är mest handel. Eller om jag vill kolla längre bort, så kan jag det. Ja. Men då får man ju ofta betala en lite högre premie, Det ett tidsvärde. Just det. Och Du var inne på eh, lösenpriset. Ja. Och När vi pratar tid, så brukar man kalla det för löptid. Vad har optionen för löptid? Det är det en majoption eller augustioption? Eller, mm. eller så. så det är löptiden. Då. Och sen är det det här med att en option alltid är 100. Mm. Den är otroligt viktig. Ja. Vad innebär det liksom att den är 100? Nej, men det är alltså att en option motsvarar 100 underliggande aktier. Ja. Så 10 kontrakt, tusen och så vidare. Men man ska också lägga till att ibland sker lite extraordinära händelser. Det kan vara en split eller en jättestor utdelning eller liknande. Då, För att ingen ska missgynnas, så räknar vi, då alltså börsen, om de här kontrakten så att man justerar motsvarande, då, så att det, det ska vara liksom likvärdigt mot hur det var tidigare. Men så i en, när den liksom skapas, optionen, då är det 100 under, mm. underliggande. Sen då i vissa fall, när det har hänt något extraordinärt Precis. så kan det alltså vara nåt annat än 100. Ja, Men i de flesta fall så är det 100. Absolut, det är ganska ovalt med oräkningarna. Men det. det är bra att känna till. i alla fall, så man kan kika på det. Ja. Jag tänker att vi så här avslutningsvis summerar ihop det lite, så att det verkligen sitter där hemma. Lösenpris eller ibland lösenkurs, det kommer att vara synonymer, men det är ju vad den här optionen ger dig för rättighet eller skyldighet att förhålla dig till. Har du köpt en köpoption, ja, då har du ett lösenpris som du har rätten att köpa på. Har du utfärdat en säljoption, ja, då finns det ett lösenpris som du har skyldigheten att köpa aktier till om motparten väljer att nyttja. Så lösenpriset eller lösenkursen, jätteviktigt att veta, vad är det optionen motsvarar för prisnivå? Och Sen har vi förfall. då. Optioner vet vi kommer att förfalla. Det här är en stor skillnad mot aktier. Du kan ju äga en aktie egentligen hur länge som helst. Men en option kan du inte göra det, utan den kommer att förfalla. Och Det är viktigt att veta när. Och Då har vi ju den här matrisen med när i månaden en option, eller när på året en option förfaller. Så har vi de första tolv bokstäverna A till L. Det är där köpoptioner är. Och sen har vi de efterföljande 12 M till X. Det är där säljoptionen är. Så kollar vi här Ericsson, det är samma exempel som Thomas gav. Erik B. Då vet vi att det är Ericsson här. Hade det varit HMB då händer som audit istället. 1 motsvarar vilket år. Och det är 2021. Står det 2 är det 2022. Står det 5 är det 2025. E betyder ju då att det är Maj månad ser vi här. Hade det varit J hade det varit en köpoption i oktober. Hade det varit Q då hade det varit en säljoption med Maj månad. Bokstaven ger alltså, förklarar alltså när vilken månad den här förfaller. Och sen hade vi lösenpriset. Det finns ju optioner på de flesta olika lösenpriser. Både över och under där aktien faktiskt handlas idag. Men här ser vi då vad just den här optionen motsvarar. Svårare än så är det inte att reda ut det. De första gångerna kanske det ser lite komplicerat ut, men efter några gånger så kommer du se att det landar. Den här just matrisen med vilken månad optionen förfaller, den kan vara bra att ha nära till hands. Och sist men inte minst då, alltid komma ihåg att en option ger dig 100 underliggande aktier. Om du nu har planen att du ska köpa 100 aktier, jag köp då inte 100 optioner. Det kommer ge dig väldigt stor exponering. Utan alltid komma ihåg, en option, 100 underliggande. Där har du lite bra kunskap som är viktig att förstå innan du börjar handla med optioner. I nästa klipp då ska vi försöka reda ut premien. Det har vi pratat jättemycket om. Hur kan man bryta ner den och vad är egentligen en rimlig premie på en option? Det ska vi reda ut. Kolla in det klippet.